Hej, jag heter Hugo och jag kommer från Society Umeå. Och Career Booster för mig är ett sätt att ta mig in och se hur konsult- och IT-branschen fungerar. Det har gett mig verktyg både för det tekniska men även för de lite mer mjuka värdena som projektledning och jobba agilt. Och med det så innehåller det både ja, det mer tekniska som till exempel jobba med Azure, Cloud Spår och liknande. Men även kolla på coola tekniker som AI och annat.